Nu står vi på Boden Clean Tech Center. Vi har den gamla avfallsdeponin i ena änden av området och i andra änden har vi en bergtäkt där man har tagit ut naturmaterial för att bygga med. Mitt emellan de här två områdena ligger Boden Clean Tech Center och de omfattar ju naturligtvis också de här gamla industrianläggningarna. Det här är ett område för återvinning och för avgiftning av kretsloppet egentligen. Så man skulle kunna säga att tidigare så la man sopor på hög och så grävde man ut nya resurser. Här mitt emellan ska vi nu cirkulera materialet och försöka göra så mycket, behålla och skapa så mycket värde som möjligt av det som är överskottsmaterial eller rester från samhälle och industri. Vi kallar det för ett tyngre industriområde. Här handlar det om att kunna klara av tyngre material. Större maskiner som vi hör komma här bakom ryggen på oss, så är det här. Det är verkligen det är ett område för industriell återvinning. Och det innebär också att det kräver lite yta. Men det ligger bra lokaliserat här mellan bergtäkten och den gamla avfallsanläggningen. Så att vi tycker att platsen är vald med omsorg. Området pekades ut av en visionär entreprenör här i Boden som ett framtida utvecklingsområde där hans skisser numera realiseras så här 25 år senare. Så att det är otroligt kul att få vara med om den resan och se ett område gå från ritbordet genom olika turer till att bli ett nytt industriområde med flera spännande företag, både befintliga men också nya, som landar ner här i Boden. Det är lite julafton, ska jag vilja säga. Jag hade förmånen här att vara med redan tidigt 2000 när vi började pröva de här områdena miljömässigt. Och då pratade man om att vi skulle kunna hantera uppemot 500 000 ton restprodukter i det här området och återvinna. Det var ju en utopi för bodensarna och det var nog en utopi för oss själva också att se att det skulle finnas en sån potential. Men det diskuterades på det sättet. Sen har det varit en successiv utveckling här genom åren. Och i och med H2 Green Steels etablering så har ju det här området accelererat. Och nu börjar vi närma oss möjligheten att de volymer som man skissade på tidigt 2000 kan slå in. Plötsligt en dag så börjar bitarna falla på plats. Vi har Boden Industrial Park och Boden Plug and Play som är då våra nya industriområden kopplat till vårt tillväxtprogram. BCC har ju funnits genom åren, men nu knyter det samman de här övriga verksamheterna där vi på Plug and Play kan testa och pilotera. På Boden Industrial Park så blir det stor industriproduktion och här kan vi cirkulera restprodukter både från samhället och från industrin. Och milstolpen är passerad med att det här är ett riktigt industriområde. Det finns aktörer, lokala, regionala, nationella och internationella som finns i området och är på väg att etablera sig. Så visst. Nu är det riktigt klappöppning här.